måste hämta granen. Om jag stoppar den hit, syns den? Jo, men det där är toppen. Mitten. Åh gud, vad tung. Jag har inte stoppat upp den här granen på ett år. No shit. Ja, det är plastgran. Annars skulle den ju hinna dö innan det blir jul om jag skulle stoppa upp den nu. Vänta, det där var fel håll. Åh, jag dammsög idag. Och nu, eftersom det är en plastgran, eller en gran i sig, vanlig gran skulle också släppa, så måste jag dammsuga en gång till. Det kommer bli superkul. Vilken kort gran det skulle vara om jag skulle stoppa toppendelen i mitten. Ful den var. Julpynt hit och julpynt hit. Jag vet! Alltså det är så mycket julpynt det är. Är inte det ganska mysigt? Just ja! Det ska ju connectas saker med saker här. Det blir superbra. Nämen, se på tusan. Kolla, vi har en gran som fungerar. Ja, mina hundar hade ett vredesutbrott. Det var bra ljusstämning. Och vart är min tomtemössa förresten? Eller min Lucia-krona för den delen. Det är bara här det är lite problem just nu. Tomtemössan går fixa. Vänta då. Välkommen in i min garderob! Och vi hoppas på en tomtemössa! Vi har tomtemössa. Och vi har pepparvantar. Ja, pepparvantar! Pepparvantar! Kolla. Den är rak, men den ser inte rak ut på streamen. Men det spelar ingen roll, för ni ser ändå inte verkliga livet. Oj, gud! Vi ser inte kabeln sönder, ni hör mig fortfarande, va? Alltså, fina bollar, jag vet. De är jättefina. Alltså, det vackraste jag har. Vi har stort utbud. Vi har små, ni ser här. Det är 4 stycken. Vi har mediumstora. Och sen har vi stora bollar, och de är 6 stycken. De stora är längst nere vid det stora arslet och sen blir det mindre och mindre och mindre. Oh, gud! Är de här av glas? Nej, det står glas. Hopsi. Det där ska vi inte göra om igen. Bara... Vilket svordom det där var! Ho! Ho! Alltså, vad ska jag göra nu? Det gick den sönder! Nej! Gick den sönder? Nej, jag vet inte om den gick sönder! Nej! Ska vi ta en liten bild och så kan vi se om den gick sönder? Den ligger där i hörnet, ser ni splittret som är där? Jag tror inte det här var så bra idé heller. Vi har glömt glittret. Glittret är det man stoppar först. Den här mössan har gett mig... Alltså... svettningsattacker på skallen. Alltså, ser ni liksom? Jättevackert. Leva om, är det någon? Ursäkta mig? Har du aldrig hört det? Vem är du? När man låter jättemycket. Håller på och bara bankar och stampar och slänger grejer och... Epo lever om på nätterna. Alltså det är... 3, 2, 1, hej då, vi ses, adjö, var väl, god natt, sov gott min vän.